Fin nedtagning av Olsson. Tar han sig förbi också, det gör han inte. Här kommer den långa bollen. Och den är perfekt serverad här till Iglesiaro. Det är 1-1, det är kvitterat. Ja, det är ett vackert mål. Och ett prickskytte av Oskar Iglesiaro Berntsson. Som betyder 1-1. Placerar i målen snyggt där. Våld gör sitt andra byte. Utgår nummer 10. Levedon Kalubra. Det är ett konstant tryck nu från IK Oddevolds sida som går för ett segermål här kanske. Filip Kalin. Nu är det på fötter Robin! Och Adam Engelbrektsson. Inlägget och det är jättebra! Och det är mål! Det är mål! De vill få det där avvinkat, men det är mål. Ja, Oddevold har tjänat ihop till det där målet skulle man kunna säga. Man har varit det klart bättre laget här i slutfasen. Inlägget och så nickas bollen ner. Och så dyker han upp. Perfekt, Hugo Tilly.